Tjenare! 20 januari, äntligen så kom våra safarivästar tillbaka igen. Skinnväst, både för jakt och fritid och arbete och så vidare. Samma skinn som Oden, ett väldigt mjukt, skönt, nästan lite mockaliknande buffelskinn. Med nubuck-detaljer på axlarna och bak boket. Två stora fickor. Här som vanligt. Stor så kallad hundförarficka på ryggen. Du kan lägga in allt möjligt trevligt. Det kan vara koppel eller linor eller dummies eller termosar eller knivar eller GPS. Sen har vi den stora fickan som är lite dold kan man säga, med dragkedja på insidan här. Stor och rejäl. Varför jag skulle vilja ha min lampa det vet jag inte, men hur som helst vill jag ha det så får den utan vidare plats där i. Självklart så är det en likadan ficka på andra sidan, även den dragkedjeförsedd. Vad jag gillar med denna fickan det är när jag går med hund och sen så när jag har, så har jag min handenhet i GPSen här i. Så får man upp och ner den lätt och smidigt. Såklart även innerficka. Även den naturligtvis med IKKs dragkedjor. Snygg, jävligt skön och hög kvalitet. Finns ifrån large till 4XL. Så även fullvuxna jägare kan ha den. Hoppas du gillar den lika mycket som jag.